Mamma står där utan jacka. Alltså jag går ut henne nu. Oh my god, det var skjutning. Folk gråter. Oh my god, det är skjutning! Oh my god! Jag vet inte om jag ska filma det här eller inte. Jag tror inte jag ska filma det här. någon som är död eller? واحد ميت له شنو؟ ليش عائلة؟ Vem är de bär på den här jävla båren? De tar in han i ambulansbilen. Skolan i Örebro. Med oss på telefon har vi polisens presstalesperson Lars Hedelin. Wow.